Liga. Seger först, där CFA idag lyckas med mycket det vi har pratat, tränat på försvarsspel, ett offensivt försvarsspel tycker jag. Vi får ner lite fart på Elfsborgs spelare, kliver på rätt bra, och sen Pablo givetvis, det är hans match idag med 4 mål, han kommer bli ihågkommen för, men det är en bra laginsats till slut. Vi spelar om matchen också på ett bra sätt med en ledning och en man mer. Nu lämnar vi konstgräset och laddar för Malmö. Tack! Tack, för gratulera Öster till segern och en bra genomförd match. Det finns ljusa stunder när man är fotbollstränare, och det finns mörka stunder, och så finns det stunder som man känner att man tror knappt att det är verklighet, utan mer känns som mardröm. Och det är den här situationen idag kändes lite som en mardröm, som den här matchen utvecklar sig. Vi var väldigt bra från början. Tycker att vi spelar väldigt bra fotboll första 20-25 minuterna. Bra passningsspel, snabbt rörlighet, skapar målchanser. Ett definitivt lyft i vad det gäller vårt offensiva spel. Vi hade skruvat lite grann på vår offensiva balans också och trodde att det skulle tackla det på ett bra sätt, och det gjorde vi också, så att det kändes bra. Sen kommer 1-0 efter 33 minuter och vi responderar bra på det och gör 1-1 direkt i nästan 5 minuter senare. Fint anfall, inlägg. Mål från James, och i halvlek kändes det bra det här. Här känns okej, vi kör vidare här. Och sen så är det ju några specifika händelser i matchen då som såklart sätter sig en stark prägel på slutresultatet och utvecklingen då. Det blev ju då 4-1 målet blev på något sätt en punkt för matchen, där vi då har tryckt på med lite för mycket folk och de får kontra in 4-1 då. För vår del så får vi tugga i oss det här, deppa idag, och sen ta hand om våra kroppar och våra själar imorgon. Och sen från och med tisdag så får vi lägga all fokus mot torsdagens match. Ja, det räcker så. Tack Jörgen. Ingen.